Hej på er och god morgon och välkomna till en vlogg. Jag har inte gjort en vlogg på ett tag nu och jag känner att nej, men nu är det faktiskt dags. Idag så är det tisdag 2 juni, klockan är 9:30, jag vaknade för ett litet tag sedan. Och ni ska helt enkelt få hänga med idag. Nu på förmiddagen så ska jag och min kompis Micke till några affärer. Vi ska dels in till en butik här i stan som har mycket porslin och sådär, för att jag är supersugen på att byta ut vårt porslin. Så det ska vi kolla på, och sen ska vi även till Mio för att kika på lite möbler. Micke, han flyttar hemifrån detta året och jag hoppas ju på att flytta detta året. Så att jag tycker verkligen att det är så kul att kolla på inredning. Och jag ska även köpa, vad heter det, serveringsfat på Mio, för det har de, vilket är så här supercheck, typ till när man har tacos eller typ dipp till chips eller till grönsaker, liksom så här. Så det ska jag kolla på. Sen vid 2 idag så ska jag åka och prova en häst. För att som jag nämnde i förra videon så håller jag på att leta efter en ny medryttarhäst. Då hästen jag hjälpte till och red gjorde illa sig i ryggen. Och jag nämnde då att jag hade varit och ridit en ponny. Och jag ska rida honom igen idag. Prova honom och se. Vi ska hoppa idag. Så då tänkte jag att ni kan få hänga med. Dels för att jag, ja, det är väl kul till en vlogg. Men också att jag vill se hur det ser ut själv. Sen så snackar jag också med en annan tjej som har en D-pony som jag ska någon dag åka och prova. Men vi har inte riktigt bestämt dag än. Så att i alla fall in the making, och vilket är så skönt för att jag vill så gärna rida. Alltså det är verkligen så himla kul och jag behöver verkligen få komma till stallet, för att det är verkligen det bästa någonsin. Sen efter det så ska vi nog till stranden helt enkelt. Det är så bra väder. Nu på morgonen så är det runt 20 grader, sen så sjunker det lite. Det kommer vara sjukt varmt när jag ska rida, men ja, det får vara. Men nu är tanken i alla fall att jag ska vakna till lite. Jag tänkte göra ett minipass via tvn, ett styrkepass. Typ, alltså bara snacka typ 10 minuter. Så jag kan komma igång lite och sådär. Så jag ska springa och byta om till några träningskläder och sen kör vi på det, och sen så efter det så ska jag äta frukost. Träningskläder på. Jag är verkligen en sån att när jag tränar, alltså då ska inget hår vara i vägen. Så jag har verkligen satt upp allt, jag har ett hårband. For the longest time I've been trying to find someone like you, but I keep crashing back into all the things. Alltså det är så varmt i lägenheten just nu, det är helt sjukt. Jag gjorde faktiskt lash och brow lift här om dagen. Och jag är väldigt nöjd över lash liftet. Här ser ni det. Men alltså mitt brow lift försvann ju dagen efter, så det var inte så kul. Så det kommer jag inte göra igen. Utan jag kommer gå tillbaka till tvålen som jag använde till mina ögonbryn. Och så får det vara. Skittråkigt. Det verkligen bara försvann. Men ja. Och man märker liksom att du har gått igenom mycket och det har format dig och gjort dig till en väldigt bra person. Men! Nu hörni, är det frukost. Jag har liksom inte ätit frukost på de senaste åren. Men nu, eller jag vet inte, det går typ i perioder. Men just nu så får jag i mig. För att det är liksom det att jag typ inte får i mig någonting på morgonen. För att det är typ så tidigt. Men nu har jag ändå liksom fått lite så här på det senaste året att jag gillar frukost lite mer. En frukost jag gillar är ju havrefras med mjölk. Den går ju liksom aldrig fel. Men just nu mitt favorit, det är lätt yoghurt, vanilj med någonting. Granola. Det här är kakao och hallon. Den är jättegod. Och sen så har jag frysta hallon till. Nu så fixar jag mig bara pytte lite. Det ska ändå liksom till standen sen, så jag behöver verkligen inte
fixa något rejält. Men oj, jag har gjort mina ögonbryn i alla fall. Och sen på sommaren så gillar jag att använda såna här typ krämprodukter, för att det blir liksom att det sjunker in mer i huden och ser väldigt naturligt ut. Så ifall ni vill så kan jag supergärna göra en så här sminkrutin, så som jag sminkar mig just nu när det är varmare och så. The struggle med att ha en katt. Alltså, man får verkligen päls överallt. Ja, alltså verkligen överallt. Jag har det liksom i mitt smink, jag får det fastna på ansiktet konstant. Det är så irriterande. Alfons, varför släpper ni så mycket hår? Micke har anlänt och jag hade fått ett paket. Det är från Candy People. Spännande. Kan det vara godis? Who knows? Hot lips. Ooh. Den är Alfons. Jag blev jättemycket. Det var inte dåligt. Ja, oh, det är smak av jordgubb, svartvinbär och citron. Alltså jag älskar svartvinbärsgodis. Thank you. Fy vad kul. Planen först, det är att jag ska hämta ut ett paket. Alltså du fattar inte, jag beställt från Naked. Och alltså jag har beställt tre stycken så söta bucket hats. De är så här rutiga. Bara bucket hats. Och sen något mer. Okej, okay. De var såhär, alltså små rutigt mönster du vet. Och så är det såhär ljusrosa, ljusblå och ljusbärs. Men det låter nice. En av varje. Sen blir det blå skänken heter affären. Skulle vi ta den först? Skulle vi inte? Skulle vi inte ta den sist? Det kanske vi skulle. Så vi typ börjar utanför stan och sen åker. Sånt. Eller? Jo men det spelar verkligen ingen roll. Vi köper det. Jaha, ni är på, gud. Hejdå. Lisa, varför lämnade du redan på? Detta är typ spionage. Tjena. Here it is. Ja. Okay. Eller vill vi ha en minihåll nu? Ja. Klart vi vill. Är det ens en fråga? Nej men alltså det här är så gulligt. Det där var snygg. Den var riktigt snygg. Men det är såhär typ hundtandsmönster eller vad heter det? Ja. Heter det så? Jag vet inte. Jo, hundtand. Och sen... Är det samma på alla? Ja, det är en ljusblå. Rosa. Wow. Det är jättegulligt att man är på stranden eller något. Den var snygg. Oj. Så här. Pretty. Supersnygg, jag gillar det färgen. Ja, jättesöt. Här är det något. Jag kommer inte ihåg det. Hjälp vad varmt det är. Det ser ut som smycken typ. Eller? Jag minns inte. Jo. Åh, jäklar vad coolt. Ett sånt pärlhalsband. Hoppas de passar bara, jag har jättestort huvud. Vi testar den då. Testar den. Vilket den känns jätteliten. Ja. Nej men den är pytteliten. Nej. Den går inte ens på mitt huvud. Men, jo. Ska jag verkligen sitta så på? Men så ska jag väl inte sitta? Jag vet inte. Den ska väl vara lite och... Alltså det ska inte verkligen... Men den ska ju... Den svävar ju på mitt huvud just nu. Kolla på det här. Jag får inte ens på den. Nej, nej, nej. Testa den en gång. Så ska du... För då kommer... Jag har ju med... Jag har sagt konstigt huvud. Det är avlångt här uppe på toppen. Kolla. Nej, vad besviken jag blev. Det ser som en trollkarl. Och det var liksom one size. Alltså fattar du hur stort huvud jag har då? Det är som en bebis. Vad ledsen jag blir, jag tyckte de var jättesöta. Vi är nu inne på Mizo. Och här är soffan som Micke ska ha när han flyttar hemifrån. Den är så här manchester. Och så, du skulle väl ha den i mörkgrå va? Den är svinsnygg. Och den är skön. Riktigt nice är den. Det här bordet. Jag vill ha det i matbord. Den här är så ett soffbord. Här är färgen man ska ha. Att det blir ju svinsnyggt på den här. Riktigt nice. Alltså den ser verkligen så här fluffig ut. Nu ska ni se bordet jag snackar om. Det här. Alltså det är så snyggt. Den här skivan. Under. Och så vill jag ha såna här stolar fast i den beige. Med guld... Vad säger man? Mässing stolsben. Vad
Alltså så snyggt. Alltså jag vet liksom inte om jag tycker att det är snyggt med guldbestick. Visst var det de här som jag visade dig typ igår för dig? För att man vill inte att det ska vara i så fall för gulguldigt. Utan de här är ändå lite mer blandat. Diskret typ. Mm. Gillar man dem? Här ska ni få se, för här har de massa olika serveringssätt och sådär. Typ den här då. Är asnice om man typ har tacos. Eller om man har... Den här gillar det också. Och de är billiga. Kolla typ det här. Mm. Det är nice. Och där. I did some damage. Oops. Ja, det blev lite nya glas. Lite nya glas. Kul, jag ville verkligen ha nya glas. Mm. Och det var då från Costa Boda. Och det var så här två pack. Mm. Och så var det alltså billigare än, vad heter det, rea för 17. Ja, precis. Så det var nice. Och så hade jag också en värdecheck där. Mm. På typ 200 spänn. Skitskumt. Från ingenstans. Jag klagar inte. Nej, ska man inte göra. Så det var ju jättebra. Mm. Jag skulle köpt ljusstakarna. Ja, du skulle det typ. Kan göra egna. Toapapper och lim. Ja. På tal om lim. Alltså jag måste limma mina naglar konstant. För att senaste gången jag gjorde naglarna så testade jag att använda ett annat gel. Som man egentligen inte ska använda för att bygga nageln. Och nu, alltså de bara går av. Alltså jag får tärning. Så jag måste limma hela tiden. Så det kommer jag aldrig göra om igen. Nu behöver jag bara ha fina tallrikar. Ja, sen är det fullkittat. Ja, verkligen. Men alltså, det har jag verkligen kommit insikt i. Eller vad säger man? Att jag har kommit insikt att det är värt att köpa porslin. För att det håller ju en hel livstid. Ja, om man inte tappar det. Ja, men det. Vilket jag gör typ hela tiden. Gör du? Ja. Det har jag typ aldrig gjort. Eller, aldrig mitt alltså, när jag var yngre typ, men... Jag tappar alltid alla andra, så du får hålla ditt porslin undan från mig. Du får mina gamla. Här har vi det. Åh, det är så fint. Det är så fint. Åh, här är ju den färgen fast där är djup. Den är skitsnygg. Gillar du den här eller gillar du den grå? Jag tror till min inredning... I nästa lägenhet kommer det här passa mer. Mm, passa dig mer. Sushi time! Du tog 10 bitar. Och jag tog hot crunchy maki. Klockan är nu 10:02 och vi är på väg till stallet för att jag då ska hoppa lite på den här hästen och se hur det känns. Det ska bli otroligt spännande, men alltså det är så fruktansvärt varmt och jag sitter här liksom med ridkläder. Ja, vi får se hur det blir. Jag tänker att vi ska försöka filma lite. Alltså nej, jag vill filma när jag rider för att se hur det ser ut sen efterhand liksom. Men det blir liksom inte så stallvloggigt nu, utan det kommer i så fall bara hoppa direkt till när jag rider. Just för att det här är ju jag provar hästen bara. Det är ju inte min medryckta häst liksom, så då ska jag inte hålla på och vlogga runt där liksom. Hej hästen. Hej. Sött. Är du redo eller? Jag är redo. Är du redo? Gött.
Ja, vänta, jag måste sätta på lite luft. Vi har nu lämnat stallet och vi sitter utanför ICA Maxi för att vi ska springa in och köpa lite snacks för att vi ska sen till stranden. Alltså det är så varmt. Det är så varmt. Men jag har i alla fall hoppat lite med honom idag. Och alltså det händer ju lite olika. För att så liksom det första som sker är att jag håller på att liksom fixa till hindren. Och då får jag en boom på mig och bara smacka till min nagel så att den liksom, hur ska man säga, den släpper ju från liksom huden där det sitter fast liksom. Så den bara släpps. Så att jag har, vad säger man, plåstrat om. Men det var inte riktigt möjligt för mig att kunna rida helt som jag ville och så länge som jag ville. För att alltså, det går ju liksom inte riktigt att hålla ordentligt när det gör ont i fingret. Men jag kände lite på när jag hoppade några gånger ändå, trots smärtan. Och det gick ju bra ändå, trots omständigheterna. Det är lite såhär, alltså, han är verkligen en karaktär och han är så himla stark och pigg och så här, men det kändes bättre denna gången för att liksom man förstår honom mer hur man funkar liksom, och då kan man anpassa sin ridning ut efter det liksom. Men så får vi se hur det blir med detta. Jag ska som sagt till och prova en D-pony också. Men ja, så får vi se hur det blir med det. Men han är ju supersöt så, och Emma som har honom är jättesnäll också så. Ja, ska vi springa in nu och köpa cola och allt? Yes man. Nu har vi kommit fram till stranden och vi har satt det så här på typ en upphöjd kant typ. Det är svårt att förklara, så vi har så här utsikt över alla andra. Vi köpte, eller jag har köpt cola. Vi har sån här vaniljmunkar. Vi har minimunkar där borta. Candy people godis. Alltså vi har bara så mycket nice nu. Så vi ska nog hoppa i och bada på en gång alltså, för att det är så fruktansvärt varmt. Och vi har tagit med oss en sån här. Så vi kan spraya oss. För då blir man typ brunare. För att det blir typ som ett alltså, förstoringsglas effekt. När solen kommer på, om ni förstår. Rekommenderar vi de här minimunkarna. Supergoda. Alltså de var så goda. De hade liksom, alltså i degen. Det var liksom så här typ ett hallonklet eller någonting. Hallonklet. Ja men så gott. Och vi har tagit ett dopp. Var det älvsmän? Det var det. Vad var det? Bye bye apple pie. I alla fall, vi har tagit ett dopp. Och det var kallt, det var kallare än igår. Alltså fattar ni, igår var mitt första dopp för året. Första juni, det känns ändå bra. Idag är mitt femte dopp. När var det du doppade dig först? Första maj. Första maj. Alltså aldrig att jag hade gjort det, han försökte få med mig på det, men Klockan är 7:30 och ja, jag har precis kommit hem. Jag släppte av Micke på vägen och nu är jag hemma. Vi har varit iväg så länge. Men det var verkligen så skönt att vara i solen alltså. Och det kliar, jag har allergi. Jag har suttit och toknyst där. Jag måste ta allergitablett. Men alltså det är verkligen så himla skönt att sitta i solen så där och bara mysa. Jag vet inte, jag har blivit så lugn av det. Jag känner verkligen att jag, alltså inte bara det att man, om man blir brun, utan jag känner bara ett lugn i själen typ. När jag har varit ute så och bara tagit det lugnt och bara helt slappnat av. Så som jag pratade om så har jag haft mycket problem med ångest. Men det senaste året så har ju det utvecklats till ångest och panikattacker. Så att jag har haft otroligt, otroligt mycket panikattacker det här året. Ja, härom veckan så hade jag väl det mest allvarliga, eller om man säger allvarliga, men alltså det är den största som jag har haft hittills. Jag hade jätteont i magen den dagen och då, alltså det var otroliga smärtor, så att jag låg i vaken långt in på natten och jag fick, alltså jag vet inte, närmare typ 4 panikattacker på den tiden och jag, alltså hela min kropp krampade. Så det liksom alltså gjorde så här typ. Jätteotäckt. Det jag ville komma fram till är att det är så stor kontrast från liksom att i de stunderna att hela kroppen är så fruktansvärt spänd och bara krampar. Medans sen här liksom att jag bara ligger i solen och bara tar det lugnt. Lyssnar på havet, lyssnar på en podd. Bara totalt slappnar av. Ja, jag känner verkligen att jag har behövt det. Så det har jag uppskattat jättemycket nu. Så vi har varit där nu 3 dagar i rad faktiskt. Och det vill jag fortsätta med nu i sommar. Att bara åka ut, sätta sig någonstans, typ på, ta med typ picknick med Carl typ och
ligga på gräset och läsa en bok. Jag måste verkligen ta till mig mer sådana stunder liksom. Jag behöver det så hårt liksom. Men ja, så det har varit en jättehärlig dag. Och ni ser, alltså mitt öga, det är så himla rött när jag har kliat mig. Och ja, jag måste verkligen ta allergitablett om jag har det hemma. Något jag vill även ta upp, det är liksom, det är så sjukt att gå in på sociala medier och typ tidningar och se liksom vad som händer i världen just nu med alla typ uppror och såna här saker. Det är så ofattbart hur man kan se på människor så annorlunda bara för att de har en annan hudfärg. Alltså det är liksom, min hjärna verkligen förstår inte hur det kan gå till. Och jag förstår inte hur man inte tagit starka åtgärder för liksom den här händelsen med George Floyd nu som har hänt. Det känns som att det är nonchalerats av USA typ. Alltså USA, vad säger man? De som styr. Man måste liksom ta sitt strå till det liksom, om man ska säga. Och jag tycker att det är jättebra liksom att dela inlägg och sånt som man hittar på nätet och artiklar och såna saker. För att, ja, jag vet inte, jag vill liksom kunna dela saker som kan få en annan människa att få en aha-känsla typ. För det har jag fått när jag har läst massa inlägg och sånt där och lyssnat på folk som pratat. Och ja, då får man liksom en aha-känsla och man lär sig om saker som man inte har varit kunnig om tidigare. Och det tycker jag är jättebra. Så att jag har verkligen försökt att dela sådana typer av inlägg så att andra också kan få en sån aha-känsla som jag har känt. För att det öppnar verkligen upp ens egna ögon på ett helt annat sätt. Jag kan visa eller läsa upp något som jag hittade på Instagram. Equal rights for others does not mean fewer rights for you. It's not pie. Och sen den här. Privilege is when you think something is not a problem because it's not a problem to you personally. Också jättebra. Jag kom på att jag inte visade er glasen som jag köpte. Det var så himla nice för att jag har verkligen kollat på glas så länge och har velat liksom köpa nya. Sen så nu så såg jag att de glasen jag ville ha fanns på Mio på extra pris, de var på rabatt. Och sen så hade jag en värdecheck också på Mio, vilket jag inte visste, för 200 kronor. Vilket var hur bra som helst. Så jag ska visa er glaserna. Här året, det får verkligen inte plats i min tofs när jag har så här. Men ja, i alla fall. Och jag är verkligen så här med dricksglas. Det är att de måste vara stora. För att när jag dricker så dricker jag så otroligt mycket. Alltså onaturligt mycket dricker jag när jag äter. Så att då vill jag ha stora glas. Och de jag köpte då är 57 centiliter, vilket är så bra. För att om man tänker en sån burk cola, de är 33 centiliter. Så man får plats med typ två stycken såna i de här glasen, vilket är så nice. Så ska vi se. Jag köpte då, det var två pack, så man fick två av varje Alfons bakgrunden. Så först köpte jag det här setet. Och de här glasen är från Costa Boda. Jag tänkte på Carl, jag såg de här, att han kanske vill ha något lite manligt, vad vet jag. Jag köpte de här i alla fall. Sen köpte jag det här, en tjej med lite rosa på. Så fint, också två av den då som sagt. Och sen den här, en tjej med lite vitt och sådär. Det är typ som att det är färg. Måla färg på typ. Ja, de är svinsnygga och det fanns ännu fler varianter av de här. Jag kommer absolut köpa mer av de här, om det är så att jag skulle behöva mer. Alltså det är typ så här så knepigt med sånt här, för man vet inte hur mycket man ska köpa varje. För att är det så att man får besök, då vill man ju ha tillräckligt mycket med glas och tallrikar och sådär. Och sen så köpte jag två pack med vinglas. Så först köpte jag två pack av den här. Också samma Costa Boda då. Med en tjej och så är det typ lite bärs på. Så fin. Och så köpte jag två av den här. Det är en man på. Riktigt nice den här alltså. Jag är jätte nöjd. Och sen så köpte jag även det där, vad säger man, serveringsfatet. Man kan ha dipp och lite sådana saker. Eller typ tacos. Jag visade det förut, men det står där uppe och jag får inte ner det. För att jag är för kort. Men jätte nöjd med det här. Och alltså lyssna på mig. Jag har aldrig i mitt liv gillat Loka, Ramlösa,
bubbelvatten, alltså, jag har verkligen tyckt det är vidrigt. Oavsett om det är smak liksom eller inte. Jag har verkligen hatat det. Men det var typ förra veckan så smakade jag min kompis Matilda. Och sen dess har jag liksom köpt så mycket bubbelvatten. Så att det jag köpte hem idag är rött äpple och päron. Det var Mikael som tipsade om den. Jag har sett den i affären och velat prova den. Sen så köpte jag även om den här då, som jag för mig att jag gillade. Jag tror att det var den här. Jag var lite tveksam, men det är jordgubb och ananas. Jag fann att jag och Carl hade den nu i dagarna. Här var Idas studentpresent. Jag och Micke slog in den förut. Och det kan jag säga var en pärs. Det var inte lätt. Jag ska nu sätta på ett avsnitt av The Crown. Jag började kolla på det igår. Och jag har sett ett avsnitt då. Så nu ska jag sätta på avsnitt 2. Alltså jag tycker att det är så intressant med så här. Vad säger man? Kungligheter. Nu är det dags för mig att avsluta och hoppa i säng. För att jag kan inte ens prata för jag är så trött. Jag tänkte säga för oj vad trött jag är nu. Men jag hoppas i alla fall att ni tyckte det var kul att kolla på den här videon. Så får ni helt enkelt ha det så jättebra tills vi hörs nästa gång. Hejdå!